Redan. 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 Gräs. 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 Tandverk. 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 Förmån. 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 Snart. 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 Klot. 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 Bära. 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 Flytta. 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 Undra. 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 Kinesisk. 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 Redan. Redan. Gräs. Gräs. Tandverk. Tandverk. Förmån. Förmån. Snart. Snart. Klot. Klot. Bära. Bära. Flytta. Flytta. Undra. Undra. Kinesisk. Kinesisk. Vård. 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 Sten. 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 Vägg. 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 Riva. Riva. Riva.
Driva. Ignorera. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Under. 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 Bygga. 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 Fjärde. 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 Fasten. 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 Vård. Vård. Sten. Sten. Vägg. Vägg. Riva. Riva. Ignorera. Ignorera. Känna till. Känna till. Under. Under. Bygga. Bygga. Fjärde. Fjärde. Fasten. Fasten. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Cirkus. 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 Verklig. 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 Mod. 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 Perfekt. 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 Kort. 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 Fack. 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 Himmel. Himmel.
himmel, himmel, ge, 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 ge. Kasta, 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 kasta. Bortsett från, bortsett från. Cirkus, cirkus. Verklig, verklig. Mod, mod. Perfekt, perfekt. Kort, kort. Fack, fack. Himmel, himmel. Ge, ge. Kasta, kasta. Flera, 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 flera. Kram, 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 kram. Tillåta, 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 tillåta. Skjuta, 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 skjuta. Grov, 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 grov. Ensam, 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 ensam. Ganska, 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 ganska. Låt, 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 låt. Plocka, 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 plocka. Flera, flera. Kram, kram. Tillåta,
Tillåta. Skjuta. Skjuta. Grov. Grov. Ensam. Ensam. Ganska. Ganska. Låt. Låt. Plocka. Plocka. Lyckönskan. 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 Fortfarande. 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 Dra. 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 Tyst. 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 Tro. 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 Privat. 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 Fylla. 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 Garn. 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 Vad. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lyckönskan. Lyckönskan. Fortfarande. Fortfarande. Dra. Dra. Tyst. Tyst. Tro. Tro. Privat. Privat. Fylla. Fylla. Garn. Garn. Vad. Vad. Lägga märke till. Lägga märke till.
Pengar. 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 Trubbat. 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 Bakom. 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 Tabell. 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 Varje. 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 Dinosaurie. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Vissa. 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 Utanför. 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 Pengar. Pengar. Trubbat. Trubbat. Bakom. Bakom. Tabell. Tabell. Varje. Varje. Dinosaurie. Dinosaurie. Har på sig. Har på sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Vissa. Vissa. Utanför. Utanför. Skall. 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 Även. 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 Innehålla. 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 Tjuv. Tjuv. Tjuv.
Tjuv. Komisk. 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 Elev. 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 Vetenskap. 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 Ingång. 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 Höra. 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 Fly. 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 Skall. Skall. Även. Även. Innehålla. Innehålla. Tjuv. Tjuv. Komisk. Komisk. Elev. Elev. Vetenskap. Vetenskap. Ingång. Ingång. Höra. Höra. Fly. Fly. Ingenting. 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 Insekt. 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 Hata. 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 Sådan. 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 Lyssna. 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 Önskan. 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 Låta. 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 Medicin. Medicin.
Medicin. Medicin. Mål. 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 Tå. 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 Ingenting. Ingenting. Insekt. Insekt. Hata. Hata. Sådan. Sådan. Lyssna. Lyssna. Önskan. Önskan. Låta. Låta. Medicin. Medicin. Mål. Mål. Tå. Tå. Ordbok. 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 Hantera. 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 Klart. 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 Passera. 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 Århundrade. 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 Universitet. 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 Försäljning. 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 Svår. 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 Potatis. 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 Användbar. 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 Ordbok. Ordbok. Hantera. Hantera. Klart.
självklart. Passera. Passera. Århundrade. Århundrade. Universitet. Universitet. Försäljning. Försäljning. Svår. Svår. Potatis. Potatis. Användbar. Användbar. Mest. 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 Dator. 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 Bredvid. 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 Liv. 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 Linje. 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 Spendera. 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 Jord. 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 Behöver. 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 Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Förvänta. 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 Mest. Mest. Dator. Dator. Bredvid. Bredvid. Liv. Liv. Linje. Linje. Spendera. Spendera. Jord. Jord. Behöver. Behöver. Därför att. Därför att. Förvänta. Förvänta.
Snabbt. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Ung. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Hammare. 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 Vägra. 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 Kära. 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 Varför? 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 Förtroende. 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 Om. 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 Snabbt. Snabbt. Delta i. Delta i. Ung. Ung. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Hammare. Hammare. Vägra. Vägra. Kära. Kära. Varför? Varför? Förtroende. Förtroende. Om. Om. Rädsla. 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 Examen. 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 Arbete. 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 Säga. Säga. Säga.
säga, läsa, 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 halv, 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 farlig, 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 vår, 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 segla, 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 djungel, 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 rädsla, rädsla, examen, examen, arbete, arbete, säga, säga, läsa, läsa, halv, halv, farlig, farlig, vår, vår, segla, segla, djungel, djungel, helikopter, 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 marsch, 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 v, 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 berättelse, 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 vänlig, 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 måste, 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 bland, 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 ha kvar, ha kvar,
Ha kvar. Ha kvar. Klättra. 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 Sylt. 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 Helikopter. Helikopter. Marsch. Marsch. V. V. Berättelse. Berättelse. Vänlig. Vänlig. Måste. Måste. Bland. Bland. Ha kvar. Ha kvar. Klättra. Klättra. Sylt. Sylt. Fjärdedel. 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 Bad. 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 Låna. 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 Lägga. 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 Fält. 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 Dålig. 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 Duktig. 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 Utländsk. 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 Orsak. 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 Rusa. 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 Fjärdedel. Fjärdedel. Bad. Bad. Låna.
låna, lägga, lägga, fält, fält, dålig, dålig. Duktig. Duktig. Utländsk. Utländsk. Orsak. Orsak. Rusa. Rusa. Stad. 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 Bita. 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 Önskar. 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 Funde. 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 Dagligen. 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 Stå. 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 Utsökt. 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 Betyda. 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 Problem. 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 Marknadsföra. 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 Stad. Stad. Bita. Bita. Önskar. Önskar. Funde. Funde. Dagligen. Dagligen. Stå. Stå. Utsökt. Utsökt. Betyda. Betyda. Problem. Problem. Marknadsföra. Marknadsföra.
Flitig. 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 Ovan. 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 Reparera. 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 Inuti. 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 Hårkan. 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 Par. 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 Spara. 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 Steg. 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 Allmän. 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 Hav. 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 Flitig. Flitig. Ovan. Ovan. Reparera. Reparera. Inuti. Inuti. Hårkan. Hårkan. Par. Par. Spara. Spara. Steg. Steg. Allmän. Allmän. Hav. Hav. Ont. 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 Ofta. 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 Värdefulla. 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 Mirakel. Mirakel. Mirakel.
Mirakel. Storlek. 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 Spricka. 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 Skylt. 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 Mäta. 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 Offentlig. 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 Sätt. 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 Ont. Ont. Ofta. Ofta. Värdefulla. Värdefulla. Mirakel. Mirakel. Storlek. Storlek. Spricka. Spricka. Skylt. Skylt. Mäta. Mäta. Offentlig. Offentlig. Sätt. Sätt. Salt. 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 Historia. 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 Skapa. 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 Sopa. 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 Dikt. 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 Bättre. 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 Spika. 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 Mot. Mot.
Mot. Mot. Något. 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 Rörelse. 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 Salt. Salt. Historia. Historia. Skapa. Skapa. Sopa. Sopa. Dikt. Dikt. Bättre. Bättre. Spika. Spika. Mot. Mot. Något. Något. Rörelse. Rörelse. Tillhöra. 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 Kattunge. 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 Skala. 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 Kvalitet. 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 Fröken. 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 Cirkel. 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 Bild. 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 Också. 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 Dubbelt. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Tillhöra. Tillhöra. Kattunge. Kattunge. Skala.
Skala. Kvalitet. Kvalitet. Fröken. Fröken. Cirkel. Cirkel. Bild. Bild. Också. Också. Dubbelt. Dubbelt. Glömma bort. Glömma bort. Äventyr. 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 Eftersom. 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 Palats. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Kök. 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 Stånd. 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 Huvudvärk. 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 Schema. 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 Rädd. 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 Solig. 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 Äventyr. Äventyr. Eftersom. Eftersom. Palats. Palats. Stiga på. Stiga på. Kök. Kök. Stånd. Stånd. Huvudvärk. Huvudvärk. Schema. Schema. Rädd. Rädd. Solig. Solig.
Tillräckligt. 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 Badrum. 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 Teater. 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 Kontanter. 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 Smärta. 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 Känd. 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 Några. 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 Tur. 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 Korkad. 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 Bra. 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 Tillräckligt. Tillräckligt. Badrum. Badrum. Teater. Teater. Kontanter. Kontanter. Smärta. Smärta. Känd. Känd. Några. Några. Tur. Tur. Korkad. Korkad. Bra. Bra. Lugna. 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 Sjukhus. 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 Semester. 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 Packa. Packa. Packa.
Packa. Någonsin. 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 Makt. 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 Rymden. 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 Korrekt. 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 Förvirra. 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 Vilja. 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 Lugna. Lugna. Sjukhus. Sjukhus. Semester. Semester. Packa. Packa. Någonsin. Någonsin. Makt. Makt. Rymden. Rymden. Korrekt. Korrekt. Förvirra. Förvirra. Vilja. Vilja. Öva. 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 Kapten. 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 Huvudstaden. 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 Nämna. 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 Mening. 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 Detta. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Garderob. Garderob.
Garderob. Garderob. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Krypa. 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 Öva. Öva. Kapten. Kapten. Huvudstaden. Huvudstaden. Nämna. Nämna. Mening. Mening. Detta. Detta. Dela med sig. Dela med sig. Garderob. Garderob. Mycket liten. Mycket liten. Krypa. Krypa. Förlåta. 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 Ingen. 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 Annan. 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 Skatt. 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 Argumentera. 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 Matvaror. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Tjäna. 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 Rik. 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 Konstig. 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 Förlåta. Förlåta. Ingen. Ingen. Annan.
annan skatt skatt argumentera argumentera matvaror matvaror dela upp dela upp tjäna tjäna rik rik konstig konstig klaga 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 skrika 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 pris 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 ha sönder ha sönder ha sönder ha sönder blyg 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 lämna tillbaka lämna tillbaka lämna tillbaka lämna tillbaka annorlunda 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 lära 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 by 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 företag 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 klaga klaga skrika skrika pris pris ha sönder ha sönder blyg blyg lämna tillbaka annorlunda annorlunda lära lära by by företag företag
Jobb. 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 Åttonde. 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 Endast. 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 Skynda. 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 Runt. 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 Tror. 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 Dubbel. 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 Gåva. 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 Ämne. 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 Bubbla. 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 Jobb. Jobb. Åttonde. Åttonde. Endast. Endast. Skynda. Skynda. Runt. Runt. Tror. Tror. Dubbel. Dubbel. Gåva. Gåva. Ämne. Ämne. Bubbla. Bubbla. Tallrik. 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 Välja. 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 Höja. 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 Så. Så. Så.
Så. Fira. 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 Glans. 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 Både. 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 Följ. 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 Sjätte. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Tallrik. Tallrik. Välja. Välja. Höja. Höja. Så. Så. Fira. Fira. Glans. Glans. Både. Både. Följ. Följ. Sjätte. Sjätte. Hålla med. Hålla med. Näsduk. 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 Feber. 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 Föredra. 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 Verka. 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 En. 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 Vaken. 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 För. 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 Ängel. Ängel.
Engel. Engel. Galen. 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 Ambulans. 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 Näsduk. Näsduk. Feber. Feber. Föredra. Föredra. Verka. Verka. En. Vaken. Vaken. För. För. Ängel. Ängel. Galen. Galen. Ambulans. Ambulans. Tillsammans. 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 Förstå. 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 Billig. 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 Mellan. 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 Grotta. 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 Införa. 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 Varg. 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 Maj. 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 Högt. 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 Tråkig. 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 Tillsammans. Tillsammans. Förstå. Förstå. Billig.
Billig. Mellan. Mellan. Grotta. Grotta. Införa. Införa. Varg. Varg. Maj. Maj. Högt. Högt. Tråkig. Tråkig. Tillförsel. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Hosta. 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 Tunga. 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 Spridning. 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 Bli. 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 Begränsa. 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 Svänga. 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 Nervös. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Tillförsel. Tillförsel. Skaffa sig. Skaffa sig. Hosta. Hosta. Tunga. Tunga. Spridning. Spridning. Bli. Bli. Begränsa. Begränsa. Svänga. Svänga. Nervös. Nervös. Gifta sig. Gifta sig.
Dött. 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 Läsa. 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 Först. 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 Snälla du. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Återställa. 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 Hylla. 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 Slät. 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 Strejk. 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 Dessa. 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 Föra. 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 Dött. Dött. Läsa. Läsa. Först. Först. Snälla du. Snälla du. Återställa. Återställa. Hylla. Hylla. Slät. Slät. Strejk. Strejk. Dessa. Dessa. Föra. Föra. Vana. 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 Få. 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 Hitta. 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 Metall. Metall. Metall.
Metall. Utan. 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 Resa. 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 Baseball. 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 Olja. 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 Generad. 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 Tal. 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 Vana. Vana. Få. Få. Hitta. Hitta. Metall. Metall. Utan. Utan. Resa. Resa. Baseball. Baseball. Olja. Olja. Generad. Generad. Tal. Tal. Jordnöt. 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 Genom. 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 Högskola. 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 Tur. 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 Ärliga. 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 Växa. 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 Förklara. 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 Andra. Andra.
Andra. Andra. Intressant. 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 Ögonblick. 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 Jordnöt. Jordnöt. Genom. Genom. Högskola. Högskola. Tur. Tur. Ärliga. Ärliga. Växa. Växa. Förklara. Förklara. Andra. Andra. Intressant. Intressant. Ögonblick. Ögonblick. Någonstans. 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 Gym. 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 Klass. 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 Fruktansvärd. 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 Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Publik. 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 Slott. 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 Arg. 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 Tidigt. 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 Trevlig. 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 Någonstans. Någonstans. Gym. Gym. Klass.
Klass. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Spela in. Spela in. Publik. Publik. Slott. Slott. Arg. Arg. Tidigt. Tidigt. Trevlig. Trevlig. Samla. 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 Damm. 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 Bekväm. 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 Bit. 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 Elfte. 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 Ö. Ö. Excitera. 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 Unge. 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 Fixera. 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 Maskin. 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 Samla. Samla. Damm. Damm. Bekväm. Bekväm. Bit. Bit. Elfte. Elfte. Ö. Ö. Excitera. Excitera. Unge. Unge. Fixera. Fixera. Maskin. Maskin.
Kopia. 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 Respekt. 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 Säk. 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 Olika. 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 Skörda. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Postkontor. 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 Sitta. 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 Fred. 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 Blåsa. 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 Kopia. Kopia. Respekt. Respekt. Säk. Säk. Olika. Olika. Skörda. Skörda. En gång. En gång. Postkontor. Postkontor. Sitta. Sitta. Fred. Fred. Blåsa. Blåsa. Lopp. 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 Uppskatta. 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 Granne. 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 Ljus. Ljus. Ljus.
ljus. Oförskämd. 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 Form. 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 Favorit. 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 Film. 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 Olycka. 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 Fel. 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 Lopp. Lopp. Uppskatta. Uppskatta. Granne. Granne. Ljus. Ljus. Oförskämd. Oförskämd. Form. Form. Favorit. Favorit. Film. Film. Olycka. Olycka. Fel. Fel. Försiktig. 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 Här. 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 Egen. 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 Se. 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 Lim. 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 Choklad. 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 Räkna. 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 Dölj. Dölj.
Dölj. Dölj. Sova. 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 Golv. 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 Försiktig. Försiktig. Här. Här. Egen. Egen. Se. Se. Lim. Lim. Choklad. Choklad. Räkna. Räkna. Dölj. Dölj. Sova. Sova. Golv. Golv. Paraply. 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 Motsatt. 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 Spindel. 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 Tandkräm. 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 Ingenjör. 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 Dåtid. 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 Tung. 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 Språk. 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 Vandring. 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 Sinne. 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 Paraply. Paraply. Motsatt. Motsatt. Spindel.
Spindel. Tandkräm. Tandkräm. Ingenjör. Ingenjör. Dåtid. Dåtid. Tung. Tung. Språk. Språk. Vandring. Vandring. Sinne. Sinne. Basketboll. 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 Traditionell. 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 Strand. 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 Mitten. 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 Blockera. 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 Tidning. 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 Slips. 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 Sur. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Basketboll. Basketboll. Traditionell. Traditionell. Strand. Strand. Mitten. Mitten. Blockera. Blockera. Tidning. Tidning. Slips. Slips. Sur. Sur. Reste sig. Reste sig. Vem som helst. Vem som helst.
kommer, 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 kommer. Smak, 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 smak. Antingen, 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 antingen. Hungrig, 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 hungrig. Utbyta, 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 utbyta. Krona, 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 krona. Magont, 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 magont. Skulle kunna, skulle kunna, skulle kunna, skulle kunna. Aldrig, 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 aldrig. Nysa, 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 nysa. Kommer, kommer. Smak, smak. Antingen, antingen. Hungrig, hungrig. Utbyta, utbyta. Krona, krona. Magont, magont. Skulle kunna, skulle kunna. Aldrig, aldrig. Nysa, nysa. Viktig, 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 viktig. Som, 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 som. I alla fall, i alla fall, i alla fall, i alla fall. Ytterligare, ytterligare, ytterligare,
Ytterligare. Ljuv. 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 Uttrycka. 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 Datum. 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 Upprörd. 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 Blod. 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 Populär. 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 Viktig. Viktig. Som. Som. I alla fall. I alla fall. Ytterligare. Ytterligare. Ljuv. Ljuv. Uttrycka. Uttrycka. Datum. Datum. Upprörd. Upprörd. Blod. Blod. Populär. Populär. Omfattande. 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 Typ. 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 Sjö. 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 Högljudd. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Kust. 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 Handla om. Handla om.
Handla om. Handla om. Skillnad. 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 Fortsätta. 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 Omfattande. Omfattande. Typ. Typ. Sjö. Sjö. Högljudd. Högljudd. Tecknad serie. Tecknad serie. Om inte att göra. Om inte att göra. Kust. Kust. Handla om. Handla om. Skillnad. Skillnad. Fortsätta. Fortsätta. Förlåtelse. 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 Trubbig. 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 Tryck. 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 Trött. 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 Rulla. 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 Mörk. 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 Massa. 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 Yr. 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 Vänta. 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 Repa. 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 Förlåtelse. Förlåtelse. Trubbig. Trubbig. Tryck.
Tryck. Trött. Trött. Rulla. Rulla. Mörk. Mörk. Massa. Massa. Yr. Yr. Vänta. Vänta. Repa. Repa.